Nu är det ju så här att Harry fyller ju år, han fyller 3 år nu på fredag. Jag och Joanna och Alma, vi ska åka och köpa en present till honom har vi tänkt. Så nu ska jag åka och hämta Alma på dagis och så får vi hoppas att han inte ser mig för att han ska bli hämtad av någon annan så att vi kan smita iväg och köpa den här presenten. Pappa, kan jag få välja present till Harry? Jag vill inte välja Pichu, Pichu var det för då slår han bara på mig. Jag vill hellre köpa något snällare, vad ska vi köpa? Vi får väl se vad vi hittar. Jag tror vi kan hitta någonting jätteroligt. Oj, ursäkta skramlet från min enorma nyckelknippa. Ja, det är helt enorm. Ja, jag vet. Jag känner mig som värsta vaktmästaren. Rassel, rassel. Ska det bli kul att träffa mamma då? Ja. Du har ju inte varit på hennes jobb. Vi ska åka och hämta henne. Det finns massa mumingrejer där. Gör det? Ja, det var hon stört. Kolla! En piratfågel! Va? Piratfågel? Grejen med piratfåglar är att de ska... är att de älskar sjörövarhatter. Det är därför de heter piratfåglar. Och de har aldrig en sjörövarhatt. Oj. Där står mamma cykel. Ja, jag vet. Hon jobbar ju här. Något annat vore ju konstigt. Vi får plinga på. Ding dong. Hej! Hej! Ja, Mumin, ja. Den är jättesöt. Man kan verkligen krama den. Ska du krama den? Såklart, jag har redan kramat den. Oj! Oj, akta så inte trillar. Är det Muminmamman? Ja. Vad roligt. Hej. Hej, hej. Så kan vi få en tröja. Ska vi gå? Ja. Okej, Alma. Almis. Kom. Vart börjar vi någonstans? Vad tycker du? Det var verkligen tänkande min. I stora BR. Stora BR. Okej, vi börjar. Okej, vi går dit då. Han har ju sagt att han älskar verktyg. Alltså... Nej, nej! Vadå nej, nej? Varför ingen pitopitoare sa jag. Men det här är ingen pitopitoare. Han kommer använda det som det är. Nej, det kan han ju inte göra. Han ska ju snickra och fast bygga. Vet du vad jag tänker? Kolla här. Ett piratskepp med små piratgubbar i. Där köper vi. Där köper vi. Där köper vi. Oh. Oj, det blänker så. Det här ska såklart Harry få. Jag är fortfarande inne på toolbox skruvdragare. Och så kan han spika i spikar med sin plasthammare. Men det ska vi inte köpa! Alma, kom. Berätta varför inte. För... att den passar inte. Alma, nu gör vi så här. Alma, du får välja. Så antingen den, det helt fantastiska, eminenta verktygsbältet som jag tror att han kommer bli överlycklig över. Eller piratskeppet. Ja, du pekar på den där! Bra! Nej! Okej okay, då. Då tar vi den. Den är stor och rolig. Då kommer han bli glad.
Sådär, snyggt Alma. Whee! Superfint. Gud vad varmt det. Axel gick för att kolla efter ett par byxor till sig själv. Och en triv. Och Alma vinkar till. Vi orkar inte gå mer i butiker. Vi hänger runt lite här. Kom din knasboll. Hörru. Vad tänker du om att lillebror blir 3 år? Toppen. Aj, aj. Det är knäm. Vad är det bästa med Harry? Att han är så himla lydig. Nej, på riktigt. Vad är det bästa med lillebror Harry? Att han är så himla lydig. Men du är olydig. Hörru, jag bad dig att inte stöta på bordet. Ta upp dina gamla ben. Jag ska knyta ihop dig. Så, en liten knut. Så. Alma, det är också konstigt att ta av sig strumporna inne i ett centrum. Men vet du, mamma, jag fick faktiskt en liten maträtt på dem. Inte maträtt, en matrest. Ska du visa? Visa. Här. Är ni nöjda med shoppingen? Ja! Jag tycker att jag kan inte prata. Jag tycker att det gick väldigt lätt. Nej, jag ska titta på något. Va? Alma var ju så bra. Hon var ju så duktig på att hitta rätt grej för Harry. Hon bara såg den och bara, den ska köpa. Oj. Det brinner. Vad är det för eld? Och var kommer det? Det är gas. Jag vet inte. Gas där man inte kan andas. Exakt. Skynda dig, Alma. You're a blue dabba-dee-dabba-dabba-dabba. Gud, du har tappat det. Ja. Det är väldigt blått ljus i kameran. Berätta nu då, hur känns det? Harry ska fylla 3. Vår lilla bebis. Vår bebis blir 3. Ta av tröjan då. Tack. Och vår 5-åring håller på att bli 12-åring. Jag tycker det känns som att det gått så fort. Ja. Som vanligt. Man bara är så upptagen med nuet hela tiden. Som med att vara förälder. Och så glömmer man. Bloggarna hjälper ju ganska mycket. Ja. När jag var gravid med Alma så hade jag en massa frågor till min mamma. Om hur hennes graviditeter och förlossningar och sådär hade varit. Hon har 3 barn. Hon kom inte ihåg så himla mycket. Så att jag kände efter att vi hade fått Alma att jag ville ju spara det minnet på något sätt till Alma. För att det går ju så snabbt och man glömmer. När Alma föddes, det var ju många år innan vi ens funderade på YouTube. Då så spelade ju du och jag in en podd till henne. Alltså vi spelade in en egen liten... En ljudfil. Oj, nej, men nu är vi helt knallröt. Så är det när man är ute och kör. Ja, vi gjorde i alla fall en ljudfil till henne som vi ska ge till henne när hon blir äldre. Och vi har fortfarande inte gjort den till Harry. Och det ger mig faktiskt lite ångest över att han fyller 3. Fast han har å andra sidan väldigt mycket rörligt material att titta på från de första åren. Vad är ljudfil? Nej, men att vi satt och pratade och spelade in det i mobilen. Kanske ska jag göra en vlogg om det istället. Jag funderar på om vi ska göra en vlogg om det. Och därför tänkte jag fråga om ni är intresserade av det. Jaha. Du tänkte vi skulle göra en privat. Ja, alltså den är ju ganska utlämnande. Så jag tänkte att man kanske skulle göra den privat och spara den. Ja. På våran kanal, men att den bara är för oss. Ja, vad tycker ni? Är ni intresserade av att höra hur det var när Harry kom till? Och då menar jag inte. Alltså, det är ursäkta, men jag har vissa integritetsgränser här. Och dessutom tror jag att de kan liksom lista ut vissa saker.
Är ni intresserade av att höra hur det var när Harry föddes? Ja! Ja, vi har en intresserad. En ja. Kommentera och säg ja eller nej. Vet du vad, ja! Vad det är för dag imorgon? Ja, fredag. Är det någons födelsedag? Ja! Vem är så... Harry! Exakt! Jag kommer upp Jag fångade den! Jag må du leva, jag må du leva, jag må du leva ut i hundrade år. Ja visst ska du leva ut i hundrade år. Oj, vilken snabb! Vilken rolig! Den ser ut som en pistol. Ja, där ja! Där har han en pistol. Oj! Tack, tack! Är du glad? Ja! Nu sitter familjen och läser en piratbok, för det ville Harry. Det här är hem! Det här är hem! Nu ska vi snart gå till förskola och jobb. I eftermiddag kommer den här videon. Och igår kväll gick vi över 10 000 prenumeranter! Yay! Vi är så glada för det. Tack för all hjälp. Jättebra födelsedagspresent för Harry! Harry! Yay! Vi kommer släppa videos på tisdagar och fredagar. Men den här veckan kommer det med lite tur en extra video på söndag för att vi är så glada. Ja. Över 10 000. Håll utkik. Så ses vi i nästa video, hoppas vi. Ja, det gör vi. Och glöm inte att tumma upp eller ner. Ja, just det. Kommentera. Ring klockan. Okej, okej. Hej då! Hej då!